Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta här idag tillsammans med Kalle Sundqvist. Kanotist med 17 SM-guld och årets ledare som förbundskapten för kanotistlandslaget. Och idag är du ledarskapskonsult. Ja. Utvecklare av människor. Eller invecklare blir det också. Invecklare. Ibland, ja. Du har haft en spännande resa. Som 15-åring så tog du första senior-SM-guldet. Ja. Och sen löpte du på. Ja, sen har du rullat på. Sen har det varit en spurt livet igenom. Något åt det hållet i alla fall. Men du jobbar med människor. Du jobbar med dig själv. I kanoten, där sitter man oftast själv. K1, då är man ensam. K2, ja. Då blir det samarbete. Och K4, då är det en grupparbete helt plötsligt. Ja. Har de här två världarna sammankopplats? Som ledarskaps... Ja, jag tycker utvecklare. Att det finns mycket likheter. Någonstans så utifrån idrottsmannen då, som var tidigare mitt fokus för några år sedan. Så var det väldigt, väldigt mycket fokus på att bli både snabbare och starkare och uthålligare och bättre på det sättet. Men sen ganska snart så blev det ju också att jag insåg kraften i att vara förberedd i huvudet på något sätt också, rent mentalt. Psykiskt, att känna sig förberedd där, inte bara kroppen är förberedd utan hur syr man ihop det där. Och sen den tredje pusselbiten då, det är ju att hur samverkar vi, hur får vi fram det tillsammans, för att, vad är det för grupp vi är tillsammans och hur sparrar vi varandra inte minst. Så att jag tycker att de där delarna som finns inom idrotten, det är egentligen samma fundament som är och gäller idag inom andra områden också. Kanske inte det fysiska på samma sätt, men väldigt, det finns mycket som går igen. Och det som är lika nu från då när du var pojke som 10-åring så kom du i kontakt med kanoten för första gången. Ja. Kajaken. Just. Kanotförbundet heter det och kajaken heter det man sitter i. Ja, kajak är liksom det som är, jag tror de flesta kopplar kanot till. Utan det är ju en tvåbladig paddel om man sitter och... Ja, det var inte så bra teknik här, men jag tror ni förstår vad det handlar om. Ja, jag kom i kontakt med det ungefär som 10-åring. Och blev sporrad också av den miljön som jag mötte i klubben där. Och det är, någonstans är det kul med idrott. Jag tror mycket på det här med... Kroppen vill röra på sig. Den blir glad av att få uttrycka sig på lite olika sätt. Och om det också då är i en miljö där man trivs och kan hålla på med lite annat bus. Eller liksom allmänt trivas tillsammans. Och sen ha någonting gemensamt då som idrotten. Då blir det bra. Man bygger sin kropp. Man bygger en bred ryggtavla som kanotist. Ja, det är klart att det blir en del specifika muskler som utvecklas lite extra. Men det är också så att jag tror att många lurar sig lite grann på kanot att det enbart är överkroppsarbete. Du måste få med höftarbete och benen, inte för att det blir en jättebelastning. Men det är en rörelse som utgår i hela kroppen. Det är inte bara en armrörelse som många kanske tror. Och många kommer i kontakt med roddmaskinen. Som kanske ligger i en dammig garderob eller på gymmet. Man sätter sig och drar. Däremot i vanliga livet så ror man inte så ofta. Men man provar att paddla. Hur är de här två olika sakerna? Kanot liksom, och ro. Vad är för skillnader? Vad är det för likheter? Ja, jag brukar lite skämtsamt säga att de som ror de sitter så här och tittar bakåt. Bakåtsträvare och de som paddlar de sitter mer så här och tittar framåt. Så det är den stora. Nej, men sen är det finns väl en hel del likheter att det är på vatten och man måste ta hänsyn till vattnets egenskaper. Sen sitter själva roddåran då, den sitter ju fast i båten. Medan våran paddel är lös och då behöver vi. Jag tror att tekniken blir lite mer känslig och lite mer bångstyrig i en kajak. Det finns fler varianter att
Jag tror att det är lite lättare att göra fel, så ska jag säga. Och de här klassiska racen mellan Cambridge och Oxford, då är det rodd. Det är rodd, ja. Hur skulle du hävda dig där? Är det samma du tekniker? Menar utifrån att jag skulle paddla mot dem eller att vi skulle sitta som en roddare? Ja, jag tänker när de här drar iväg, de här stora roddbåtarna. Ja. Ja. Vem är det som vinner? Är det kajaktisten eller är det roddaren? De kommer upp i en högre genomsnittsfart. Medan de är lite tröga i starten. Så lite grann beroende på hur långt de skulle ro. Så är vi snabbare i början. Men ju längre loppet går desto mer skulle de utöka försprånget. Då, eller de skulle komma ikapp för det första efter ett tag. Sen ska de utöka sitt försprång. Så att de har lite högre fart. Det har de. Och kajaken, den har tusenåriga anor. På Grönland, då paddlar man kajak. Ja. Och jagade för att överleva. Ja, men det är ju ett jaktredskap och transportredskap som är... Det finns, ja, som du säger, det är säkert flera tusen år som det har funnits. Mm. Jag kommer att tänka på en grej. Jag såg en dokumentärfilm, en dansk dokumentärfilm från Grönland för några år sedan som jag blev väldigt inspirerad av. Och tyckte att det jag höll på med var lite ganska banalt på något sätt. Utan de hade då... Det var en Eskimo eller inuit då som förberedde sig för grönländska mästerskapen. Och en gren då när de var ute och paddla, det var att de slängde en harpun och så skulle de illustrera att de skulle harpunera en säl eller val eller valross. Men istället, det är svårt liksom att hitta samma valross genomgående, så att då slängde de upp det här spjutet på land och sen så sprang det tre gubbar uppe på land och drog det här spjutet. Och då var då kanotistens uppgift, det var att han snurrade så att han låg med upp och ner och bromsade med kroppen under vattnet. Och så gick han upp ibland och så andades han och så ner igen. Ja. Så. Men, och sen flöt det lite isberg runt omkring där också. Så att man kan ju tänka sig temperaturen i vattnet. Och, men det är därifrån det kommer från början. Och jag har själv en havskajak och då går man ut på havet och möter vågorna och naturen och sådär. Det är ett sätt när man tänker på kajak. Ja. Och det andra är när det är plant vatten. Det är den här otroliga kraften, utväxlingen, när man drar igång. Hur är de där två världarna? Ja, det finns jättemycket som är likt i det tycker jag. Men det är klart att just att paddla i vågor som är stora på havet, det är en väldigt... Det är också en värld för sig, en teknik och en... Och det finns ju också, det finns någonting som heter surfski, det har vi inte pratat om, men det är som är just att man är ute och lär sig att hantera vågorna. Det är en otrolig känsla att surfa i vågor faktiskt i havet. Men det är, jag skulle kanske jämföra med att cykla mountainbike i skogen och cykla landsvägscykling. Alltså, det är inte självklart att du kan bägge. Det är det inte. Du växte upp i Södertälje. Ja. Sjöarna, Mälaren. Det var där du paddlade iväg. Ja, lite andra sjöar runt omkring där också. Framförallt så tyckte jag att det var bra förutsättningar faktiskt att paddla på ganska stora sjöar. Även om det var rätt mycket vikar och så som var ganska skyddade. Men sen hade jag också turen att... Det var rätt mycket folk runt omkring mig, tidigare generationer eller äldre då, så att säga, som var duktiga och som på något vis jag kunde lära mig mycket av också. Och som på något vis, det blev nedärvt olika kunskaper. För vi hade en guldåder där med mycket duktiga kanotister som tog OS-guld och andra saker. Något decennium före dig. Ja, den bästa kanotisten i Sverige någonsin, det är ju Gert Fredriksson som tog 6 OS-guld bland annat på 40- och 50-talet. Och ja, faktiskt 1960 också. Och sen till exempel Rolf Pettersson som kommer från Halmstad och sen bodde och verkade i Södertälje. Så honom såg jag ju lite grann utav. Och jag tror just på det här är så viktigt att det finns några som kan någonting och sen så lär man sig. Man ser vad de gör och man lever i det där på något sätt. Och då förstår man, då behöver man inte lära sig exakt vad det handlar om. Man behöver inte säga så mycket, utan man ser vad de gör.
Vad är essensen av kajaksporten? Vad är liksom, vad är nerven? Vad är kärnan? Kärnan, nej, men jag tror att för mig är det en kombination utav att du får vara nära vattenelementet och naturen. Alltså, det blir en naturupplevelse. För mig är naturen viktig. Mm. Men det är också att du får uttrycka dig på vattnet med kroppen. Mm. Och det är fantastiskt härligt, tycker jag i alla fall, när det där lyckas och när det går fort. Sen måste inte det bara vara på tävling, utan det kan vara på träning också. Du känner att du hittar det här flytet. Mm. Jag tycker det är en fantastisk känsla. Nu händer ju inte det så ofta nu för tiden, men jag kan ju drömma mig tillbaka. Alltså, den här lättheten, du flyter, du paddlar, du är ett liksom, nästan med elementet och din kropp. Hur hårt tränar ni då för att bli bäst i vatten? Då? Liksom? Ja. Jo, men alltså det var mycket träning och ja, generellt så var det ju två, ibland tre pass per dag. Och ibland, men det är också viktigt att vila ibland för att ha koll på hur, så att du inte bara tränar mycket. Det är inte bara det du blir bra utav. Det är klart att du ska träna otroligt mycket, men ibland måste också kroppen få återhämta sig för att klara nästa belastning. Mm. Men ja, två gånger per dag, 3-4 timmar om dagen var det väl. Blir man en ren ledmansman som elit? Du ser verkligen ut idag som ett praktexemplar. Du har kvar din ryggtavla. Är det ingen bira på helgen och ingen chips framför tvn? Och... Jag tror det är rätt olika. Men just då var det mycket renlevnad. Jag ska inte säga att jag är renlevnadsmänniska nu, även om jag bryr mig ganska mycket om kost generellt. Mm. Men inte riktigt på samma sätt. Nu är det mer noga utifrån det nuvarande läge på något sätt. Va? Men tidigare var det mer att det var ju nästan svårt att få i sig ordentligt med mat. Mm. Faktiskt. Det gick åt en hel del. Det är dyrt att ha barn som är lite idrottsmän. Ja, det kan det vara. Så passar det för det. Och som 15-åring då får du alltså ett första guldmedalj för senior. När du egentligen är junior. I en K4. Ja, just det. Kajak för 4. Ja. Är det det som blir ytterligare en drivkraft för att liksom fortsätta? För många som har talang, många som är duktiga, de lägger ju av tidigt sådär. Ja, när jag, då var jag bra på piano. Jo, det är klart att jag började blomma ut lite grann där. Och jag märkte framförallt att jag utvecklades. Mm. Och det var ju inte så att det tog stopp där. Utan snarare så att jag hade fått kämpa en hel del. Och jag fortsatte att kämpa i och för sig. Och jag tror att det är viktigt att talang handlar väldigt mycket om att orka träna. Och samtidigt som att det är otroligt viktigt också att merparten av träningen och det du gör ska vara ju någonstans lustgrundat. Mm. Grundat i lust och glädje. Mm. Sen är det klart att du måste ju också ut och paddla eller träna när det är dåligt väder. Och inte bara när det är sol och bra förutsättningar. Utan träning är ju en förutsättning att bli bra. När isen lägger sig på Mälaren då, vad gör man då? Ja, ibland paddlar vi ju bland isflaken till och med. Mm. Men annars så är det ju en kombination av att träna kondition. Det kan vara löpning, skidåkning, cykel eller någonting sånt där. Mm. Styrketräning, simning, gymnastik. Hade du andra idrotter vid sidan om eller var det alltid kajaken som var liksom första? Nej, i början så hade jag lite andra idrotter. Det var väl någon kort period med lite fotboll, det var lite orientering och det var lite skidåkning. Sen blev det efter ett tag där, och jag tror att det är bra. Jag tror mycket på att i unga år så är det viktigt att hitta en allsidighet. Mm. Jag tror faktiskt att det har blivit utvecklingen gått bakåt där. Just den här tidiga specialiseringen tror jag inte på. Mm. Jag tror på väldigt mycket allsidighet för att senare specialisera sig om man vill det. Mm. Det tror jag är den bästa vägen. Och som 21-åring, ditt första OS. Ja. Det är myndighetsåldern. Ibland. Och, ja.
Och då, var är detta OS någonstans? Är det Los Angeles? Ja, det var ju då 1984 i Los Angeles. Och jag kände att jag hade lyckats väldigt bra där på försäsongen. Jag hade tagit mina första individuella SM själv. Och vi var bra rustade inför OS. Hela svenska truppen. Men... Och den finalen på K1000 meter, jag blev fyra, vilket i och för sig var en bra prestation. Men jag kände mig ändå väldigt besviken. Jag hade någonstans drömt om det här med OS och ta medalj och kanske vinna till och med. Den här pojkdrömmen som kanske delvis är en ganska stark drivkraft. Då. Och jag kände det som ett misslyckande på något sätt. Är det värsta placeringen man kan få? Fjärde platsen precis utanför medalj? Strider. Många säger ju det, och jag tror att det är väldigt mycket beroende på hur den där fjärdeplatsen tillkommer. Alltså, är det en bra fjärdeplacering att du på något vis ändå lyckades bli fyra? Eller det höjer att din nivå. Ja, men visst, just där och då var det en stor besvikelse i mitt fall. Jag hade hoppat, hade jag kommit trea så tror jag att jag ändå hade känt mig nöjd i det läget. Mm. Men det var också, det genererade ändå en fortsättning, för att jag förberedde mig än mer till nästa år, och då gick det bättre. Då var jag trea på VM på samma distans då, och så vann vi också VM-guld i K4. Och var sitter du då? Du vinner VM-guld. Var sitter du i den här kajaken? Fyrmannakajaken? Ja, just det. Då finns det lite olika skolor där hur man ska sitta. Men först brukar man sätta en som är rätt stresstålig, men som, för att det handlar väldigt mycket om att han i det här fallet då, eller hon, men han i det här fallet då, ska hålla takten. Och oavsett vad som händer. Så att om han där framme börjar stressa och gå upp i frekvens, då blir ofta hela besättningen snabbt uttröttad. Utan det gäller att utgå från det vi har tränat på något sätt. Och där satt inte jag. Sen jag satt i tredje brunn, och då rent generellt så brukar man prata kanske att de som sitter bakom, det är lite mera motorerna på något sätt då. Men jag tror, och längst bak så satt en som heter Bengt som var ganska lång, som har bra räckvidd, för att kajaken blir ju bredare också ju längre bak man kommer, så du är bra att ha någon lite längre där bak då, som når. Så kan man säga. 1000 meter. Ja. 1 kilometer. Ja. Runt en löperbana är det 400 meter. Ja. Så det är 2,5 varv. Ja. Liksom. Berätta liksom. Ni sätter er ner i kajaken. Berätta den här känslan. Berätta innan starten. När det take off. Liksom. Ja, det är ju då är det ju för det första, har man kanske delvis någon gemensam laddning. Samtidigt som var och en av oss i den här K4 i alla fall hade lite så här individuella rutiner också. Och man förbereder sig, man bestämmer. Det är individualister. Ja, alltså det är klart att vi i grunden så lär sig alla att paddla individuellt. Det måste man ju någonstans göra. Men sen är det ju det här att lära sig också att paddla tillsammans. Och det kan ju vara att några som är jätteduktiga individuellt inte alls få fram sin förmåga i tvåmans eller fyrmans kajak, utan det blir bara sämre. Så det är en annan sak att paddla besättning tillsammans. Får du fram din förmåga, växer det eller blir det ett negativt resultat? Men sen så när man sätter sig så åker man ut då. Sen är det ju oftast lite småtyst och man går igenom och säger, ja men okej, det här är våran plan. Vi kommer att... Sitter man ute på vattnet? Då sitter man där och så går man, kanske man säger bara... Men i det här fallet så vi visste så väl, vi säger nästan ingenting innan. Utan vi går upp och så bara, nu går vi upp och lägger oss på startlinjen eller någonting sånt där. Det är en lång farkost. Den är 11 meter. 11 meter? Ja. Det är inte bra att ta den mot vågorna. Ja, det är också... Den tål ju ganska mycket sjö just för att den är så pass lång ändå. Ja. Den tål det. Så den är ganska stryktålig skulle jag säga. Och sen när man kommer igång i loppet i alla fall så
så försöker man ha lite koll på konkurrenterna samtidigt som man inte försöker förivra sig för mycket heller. Mm. Men just det här loppet där vi vann och slog de bästa nationerna, Ryssland och, eller Sovjet var det då egentligen. Och Östtyskland och så vidare. Så vi var, jag tror att vi var två eller tre när det var 250 meter kvar. Men just där så hade vi, jag kände och jag vet att de andra också kände att vi hade väldigt mycket kraft och energi kvar. Mm. Så vi visste att den sista, man brukar säga att man har ett litet ryck på slutet. Och vi hade det, vi var otroligt starka sista 250 meter och vi visste det också. Så vi var lite efter det, men jag kände redan där att vi skulle vinna när det var 250 meter kvar. För jag visste att de kommer inte ta oss, jag kände det. På 100 meter, då tänker man alltid att folk spurtar, men de springer ju snabbast från början egentligen och så sackar de. Hur är det? Jo, men det är samma sak här. Även om man upplever att man på något vis höjer farten så är det ju en nedåtgående trend. Du blir ju trött. Mm. Så att det är samma sak här. Men uppenbarligen, eller rent matematiskt, så kommer du ju längst om du kan hålla jämn fart. Kan du hålla precis jämn fart är det mest fördelaktiga, men det är otroligt svårt att göra. Mm. Och inte minst psykologiskt, det innebär ju att du släpper iväg de andra lite grann och låter dem försvinna iväg lite. Och det är ju ett mentalt spel också. Du ser i sidled så att de ligger lite före eller lite efter. Och det ger ju energi ibland och ibland tar energi också. Mm. Även om du vet att förmodligen så kommer de vara lite före i början men vi kommer på slutet. Alltså där, du måste våga ligga där också. Och start, när det då sitter fyra stycken, om någon, det är lätt att någon tjuvstartar den där. Alltså, paddeln, eller? Ja, jag vet inte om det är lätt eller inte. Nej, jag skojar lite. Jag tror att du är inne på att jag och min kompis tjuvstartade i OS 88. Det är det du försöker komma till här. Nej, men det, jag brukar säga ibland att jag har ett bästa resultat. Jag tänkte att det var han som tjuvstartade, men nu är det ni. Ja, det var vi. Du delar ansvaret där. Ja, men så är det. Utan jag har ett bästa resultat och sämsta resultat då. Och till botten resultaten får man väl ta den här tjuvstarten på OS då i försöksomgången. Där vi tjuvstartade, vi tillhörde definitivt medaljkandidaterna och vi tjuvstartade i försöksomgången och det var bara paddla iväg med svansen mellan benen. Det är klart att det var tungt, men vi hade många andra tillfällen som var väldigt bra också. Och då när ni vinner, vad är det som gör liksom att det loppet, för du har kört så många lopp och du har vunnit många lopp också. Mm. Men vad är det som gör när man vinner? Vad är det som skiljer dem från de andra? Vad är det man har plockat fram i sig själv när man blir bäst i världen? Liksom? Ja, dels är det ju... Det där kunde jag svara på det exakt så skulle jag nog... Du var ju förbundskapten och årsledare så det ska du ju kunna svara. Ja, du borde kunna svara på det. Det skiljer, men exakt vad det är som skiljer och vad det som gör att det där att du förlöser den vid rätt tillfälle, den inneboende kraften och energin som finns där och att det håller hela vägen. Jag tror att det är en kombination av att du är i form rent fysiskt. Men du är också form rent psykiskt. Så att, och du, det är en annan känsla. Den kommer, men du kan inte riktigt veta det på innan. För det är på något vis som att det visar sig först under loppets gång. Du kan ha indikationer på att ja, men det känns bra, men du vet ändå inte alltid om det förlöses. Nej. Så. Man brukar säga en kvinna, en mamma kan rädda sitt barn och kan lyfta en bil. Vi har så otroligt mycket krafter som inte är förlösta som människor. Så att jag menar, egentligen så presterar man väl inte på toppen av sin förmåga utan man presterar kanske ett antal procent av sin förmåga. Ja, det tror jag. Jag tror att vi har mer förmåga inom oss och just i de här tävlingssammanhangen så tycker jag det är ju några lopp som sticker ut i min, det är ganska få, men det är några lopp som jag tycker att vid de här tillfällena så var det extraordinärt. Det stack ut, men jag kunde inte säga riktigt på förhand att det skulle bli så.
Men vid de här tillfällena så tyckte jag att jag gick in i en bubbla där jag var inte speciellt medveten om omvärlden, utan jag var väldigt mycket i någonting som bara flöt på. Mm. Kroppen tog ju över och det var någon sorts automatik som förde mig framåt, och tröttheten fanns där, men den blev inte så påtaglig. Under 1000 meter då, ni vinner VM-guld, kommer det mjölksyra? Vad är det som händer i kroppen? Ja. Nej, men det som kan hända, det är ju att den här mjölksyraklubban då slår till. Mm. Eller så kanske. Och då blir det ju som att dra handbromsen lite grann. Men det där är också någonting du lär dig att både handskas med, men också veta var går gränsen. Mm. Och det är ju att utmana den där gränsen, att klubban den kanske börjar synas, men den slår aldrig till dig. Nej. Och börjar den inte synas, då har du kanske kört för klient. Ja, exakt. Så den måste finnas där i omgivningen, men den ska aldrig slå till. Och sen så kliver du vidare. Du fortsätter år efter år efter år. Du plockar SM-guld på SM-guld på SM-guld. Ja. Hur många tog du på raken där i K500? Jag hade en svita på 10 individuella SM-guld i rad. Ja. Och det var lite kul att försöka hålla den sviten också. Och då kan man tänka, om man är som i boxning, man är fjärdeviktare eller i brottning, så är man, och så är det inte så många som kanske är starka inom ens viktklass. Mm. Men här så är alla välkomna att sätta sig i åker. Det är bara en som kan bli bäst. Ja. Och i OS så är det bara, då var det 500 meter och kilometer, och nu är det 200 meter och kilometer. Ja. Och sen är det då K2 och K4. Så det är 6 guldmedaljer som finns. Yeah. Men det är 7 miljarder människor. Så det blir inte en per miljard. Om vi inte räknar kvinnor också. Då. Men, ja, just det. Det blir 6 guld plus 6 guld. Ja. Men det är en väldigt speciell sport. Om jag ska börja tävla så får jag tävla mot dig som är lite tyngre än mig. Liksom. Fjärdevikterna, då blir inte de... Jo, men alltså, jag tror... Jag har ett bra exempel. På andra sidan sundet här i Danmark så hade jag 2 kanotister. Då. De paddlade i för sig i kanot, kanadensare. Mm. Normen för att vara C-paddlare, som det då heter, istället för K-paddlare, kajak, det var att vara... Jag brukar skoja lite grann om det var att vara 100 kilo tung och vara östtysk och vara 2 meter lång. Det var liksom, det var likhetstecken med att då går det bra. Ja. Då kom de här danskarna som var, för det första var de inte östtyska, de var danskar. Och så var de var 1,70 och ganska klent byggda. Mm. Vägde runt 65-70 kilo, liksom totalt sett helt fel. Mm. Men de var väldigt systematiska och byggde upp det här på ett bra sätt. Mm. Och till slut så slog de östtyskarna. Mm. Så att jag tror man ska inte stirra sig blind på exakt hur någonting ska se ut. Det här ändras med jämna mellanrum också. Mm. Men det är klart, generellt för en kanotist är det bra att ha lite räckvidd. Och det är mycket spurtsträckor. Alltså det är lite som när man är 100 meters löpare, Ben Johnson liksom. Det är muskelgrupper medan... Det är inte som kenianerna. Det finns även 10 000 meters kajak. Ja. Nej, men det är klart att det finns de som är extremt starka och muskulära. Men det, i grund och botten så handlar det väl om... Det är en väldigt tekniksport också. Sen, det är klart att du måste vara stark. Så är det. Men det är väldigt mycket teknik. Och att få fram den här tekniken på bästa sätt. Om vi då säger... Vi har köpt en dyr paddel i kolfiber. Men jag tycker den hjälper inte till mycket. Den är inte självgående. Nej. Vad är det ideala liksom? Om jag nu ska köra 200 meters loppet här. Och vinna i Renault i Ängelholm. Ja. Hur... vad är tekniken? Tekniken utgår mycket från höften faktiskt. Mm. Att det här, om du får med höftarbetet och snärta till med höften, så får du väldigt mycket kraft. Du behöver vrida fram ryggen och armen. Och sen ska du, när du sätter i då, så ska du både
trycka med benet och armen samtidigt. Så att det, armen och benet måste vara synkroniserade, va? Mm. Så att det kommer samtidigt. Annars så missar du väldigt mycket. Så det är väldigt mycket synkronisering egentligen. Mm. Och hitta den här tajmingen. Mm. Och hur djupt ska man gå med paddel? Man brukar säga att man brukar ungefär doppa bladet, brukar man säga. Ah. Inte mer än så. Eller knappt bladet till och med. Ah. Så finns det någon matematisk formel? För jag tänker vatten, motstånd, kraft. Det borde nästan gå att räkna fram ideala skärningen. Ja, det gör det säkert. Jag kan inte den formen. Jag vet att vi tittade en hel del på, och man tittar också på olika kraftkurvor. Man kan mäta kraftkurvorna i vattnet då, och man kan titta på det. Jag var inne på det senare som tränare, att vi skulle försöka titta på det lite tydligare. Man kan väl säga rent generellt, så kan man ju säga att visst, du kan få fram allting matematiskt och via diverse diagram och grafer. Det är en teknisk del som kan bistå på många sätt. Åt andra hållet som man inte heller, som kan vara minst lika bra men som kanske inte är lika tydlig, det är den här hur det känns. Mm. Och en rutinerad besättning kan ju känna när det är rätt. Mm. Men man kanske inte kan. Men att kombinera de här två världarna, det är det bästa. Så att man förstår bättre när är det riktigt bra. Och efter den här snörpliga fjärdeplatsen, då började du med mental träning. Ja, jag efter OS 84 så insåg att ja, men det fysiska och psykiska måste ju hänga ihop bättre. Och då tänkte jag måste göra någonting. Och plus att jag kände mig ledsen över att jag tyckte inte jag fick fram min förmåga riktigt där. Och då jobbade jag mer ihärdigt med mental. Alltså allt ifrån visualisering, hur ser det ut när jag paddlar, till att hitta rätt anspänningsnivå och rutiner. Mm. Och jag tyckte att det hjälpte mig en hel del. Mm. Och vidare, det var fjärde år, då gäller det att toppa kurvan. Ja. LA, sen kom Seoul, Sydkorea. Korea, 92 Barcelona. Då flyger man ner sin 11 meter långa K4. Ja, lite grann beroende på avstånd, men just i Korea har jag för mig att vi flög kajakerna dit. Annars i Europa, då kör man ju ner med ett släp. Mm. Eller ibland så är det någon båt som transporterar över grejerna. Och du var inte riktigt i form i Sydkorea? Jag kan säga så här, det var flera saker. Så den här K4 som vi då hade lyckats väldigt bra med, och var tvåa på VM 87, och vi var tillhörde definitivt favoriterna på OS 88. Vi var fyra stycken, och jag tror att vi alla hade lite, en av oss hade problem med sin mage, som har problem med magen, mådde inte riktigt bra med den. Det var något som inte var balans. En annan hade, alltså det var fler av oss som hade hamnat lite i obalans. Vi var lite osäkra också på var vi var någonstans. Mm. Inte att vi inte var i Korea, men alltså lite formmässigt och lite hur vi mådde generellt. Och sen, men vi trodde hela tiden att vi skulle få fram vår förmåga vid finalen, men det gick inget bra den gången. Utan ska man lyckas så är det ju, det är viktigt, det är så många saker som ska vara på plats. Mm. Att ska man få fram det här sista 13:51, ja, fyra år senare, så ja, ska man vara på topp igen, ska allting fungera. Mm. Och ibland gör det, och men ibland så gör det inte det. Mm. Och Det är en blandning av att träningen ska vara förberedd, du måste vara mentalt, men du ska också fungera socialt, det ska vara, hur ser det ut runt omkring dig, hur mår du? Det är många aspekter på det. Men ytterligare fyra år fram i tiden, 92, ja, i Barcelona, ja, då släpper det. Då hade jag bytt lite grann där, så då paddade jag K2 med Gunnar Olsson. Då fanns det ett tyskt par där som hade varit obesegrade i flera år, som vi skulle försöka utmana då, på 1000 meter.
Och vi hade faktiskt, så här i efterhand var det kanske lite synd, men vi hade lyckats slå dem för första gången på flera år. De hade inte fått stryk på flera år. Mm. Just i Tyskland. Så vi hade kanske varnat dem lite för mycket. Mm. Vi skulle kanske ha invaggat dem i lite falsk säkerhet där innan. Mm. Och de vinner då OS, men vi kommer tvåa. Mm. Och vi kör ett bra lopp, men de var starkare. Mm. Men det var ju väldigt roligt också att lyckas på ett OS. Och då får du ett OS-silver. Ja. Hur känns det? Det är liksom... Det är... Ja, men alltså, magnum opus. Ja, men någonstans är det ju här att... Att förbereda sig under en lång tid... Att ha ett mål i sikte, någonting som du drömmer om, att lägga till så många delar som möjligt och att vara, som sagt, vara förberedd. Mm. Och sen då få ut den här uppbyggda och inboende förmågan vid rätt tillfälle. Ja, men det är otroligt tillfredsställelse i det. Sen behöver det kanske inte precis vara ett OS. Nu råkar det vara ett OS. Och det är ju väldigt speciellt på det sättet. Det var fjärde år, så det är klart att det var oerhört roligt. Hur är det att komma till ett OS? Det är en annan värld. Det är som en bokmässa man bygger upp. Ja. Det är lätt att gå vilse på OS. Både rent fysiskt men också rent generellt. Mm. Det är många som blir lite starstruck. Eller de... det är många som tappar fokus när de kommer på OS. Mm. Dels för att det är stort, att det är nytt. Det är otroligt många idrottsmän. Det är otroligt stort. Så är man inte riktigt beredd på det där och förstår kraften i det. Plus att det är en annan hype kring det också. Det är många som pratar om det. Det är mera... Och också för vi som har till de här lite mindre idrotterna. Då blir vi intressanta helt plötsligt. Från att ha delvis fört lite... undanskym tillvaro, så blir vi intressanta. Vilket också, tror jag, spelar in. Och det handlar väldigt mycket om i de där lägena om hur jag identifierar mig själv. Det är ju väldigt lätt att gå in att jag är kanotisten i det läget fullt ut. Så lyckas jag, så är jag lite grann som jag kände 84. Jag tyckte det var extremt jobbigt att inte lyckas, för att jag var kanotisten. Och inte så mycket mer. Mm. Så Kalle lyckades inte så fullt ut. Så att det blev inte bara prestationen som blev dålig. Utan jag kände mig också dålig. Mm. Och just när man kommer till OS då. Så är det viktigt att känna att ja, men jag är kanotist. Men jag har också någonting annat att stå på. Jag har en mer stabil bas. Och du byggde ett annat liv. Du pluggade ekonomi vid Stockholms universitet. Ja. Du jobbade lite på redovisningsbyrå. Ja. Jag hade familj. Du får två barn, två grabbar. Ja. Simhoppare och inte kanotister. Ja, de höll på att ta med simhopp där. De kan ju paddla, men jag vill inte på något vis stressa dem i paddling bara för pappa. Jag tror också att det kan vara svårt ibland att, eftersom jag var så pass framgångsrik också. Det blir lätt. Det är inte helt lätt för barn som har haft framstående föräldrar inom en idrott att fortsätta i samma idrott. Mm. Ibland har de en del givet, eller bra förutsättningar för det, men det är inte som ett företag bara lämnar över väderstolen. Nej, men generellt så brukar man ju säga, är det inte tredje generationen som är bygga upp, förvalta och sen hjälpa, va? Som tur är så tillhör jag andra generationen. Ja, precis. Men att bygga upp det här livet, du sa innan, det är flera delar som krävs för att få liksom en komplett människa. Eller komplett och komplett. Jag tror att det var medveten om att hur saker och ting påverkar mig. Alltså, och vad mår jag bra utav, vad mår jag inte bra utav. Att vara lite medveten i det. Jag mådde bra att ha någonting vid sidan av också. Samtidigt som det var viktigt på något vis att få tid och utrymme för det. Men det fanns någonting mer än att bara paddla de här sista åren. Och jag ändrade också lite granna attityd utifrån att de första åren så tyckte jag med att jag tävlade med de andra. Eller mot de andra. Mm. De senare åren tyckte jag med att jag tävlade mer med mig själv. På det sättet att jag hade
min förmåga, jag hade mitt kunnande och det var snarare så, fick jag fram den vid rätt tillfälle? Det var den stora frågan, inte om du var, vem du var på sidan av i den andra kanoten. Och den här sporten där du har tävlat, det är väl kanske ingen hemlighet att Östeuropa var ganska dopade under några decennier där. Hur är det liksom att du kör här på en vit och sen är de här boostade med lite ryssfemmor? Det är inte alltså, helt... För första så kan man ju säga så här, det är också lätt att bli generell och säga att det var väldigt mycket doping. Det förekom ju en hel del dopingkontroller även om det många gånger var just under mästerskapen. Vilket kanske inte var den bästa tidpunkten att mäta om de var doping med eller inte. Så det fanns ju mycket rykten och det kanske också är lätt att säga att de var dopade när man inte riktigt vet. Då. Men det är klart att det fanns mycket som kunde peka på det. Samtidigt så fanns det ju en del länder då som hade systematiska program där det finns dokumentation på det. Så det var inte så mycket att... det vet man ju. Och jag vet inte hur det såg ut i alla länder. Doping i sig är ju... För idrott handlar ju mycket om fair game. Och ja, från början har jag gjort det. Det är någonstans det som... Ja, och förhoppningsvis är det näringslivet också. Fair play. Och jag tycker att det är lätt att supporta idrotten om man vet att det är fair play på något sätt. Samtidigt så märkte jag också att även om vi visste att det nog förekommer ibland, inte exakt vilken omfattning, så visste vi också att ja, men vi kan, det är inte helt avgörande. Vi visste att vi kunde mäta oss med dem ändå. Jag tänker då blir det så mycket viktigare att tävla mot sig själv. Ja. Istället för att tävla mot en... Ja, men jag tror inte att det är så pass komplext att bara för att om någon har dopat sig så betyder inte det... Det är klart att det förmodligen är en fördel, men jag tror inte att det enkom är en fördel alla gånger. För man kan inte dopa sitt sinne. Nej, precis. Man kan inte dopa sitt mindset. Nej. Ja, det kan man väl på ett sätt, men inte med piller. Nej. I alla fall. Och inte på det sättet. Men mental träning kanske. Ja, eller i alla fall så... Jag tror det här, vi pratade om glädje tidigare. Och jag tror att kan du känna en glädje i saker? Det är ju inte doping, men det är ju ett sätt att... skapa energi. Och sen efter en lång karriär, det är inte alla som är med i aktiv idrottare i 3 OS. Nej. Så kliver du direkt över på att bli förbundskapten. Ja. Och heltidsjobb. Ja, och du lovade din fru att det skulle bli lite mindre jobb. Ja, jag lurade henne där och lurade mig själv också. Inte så blev det ett äktenskap till. Ja, så småningom. Och precis. Och jag trodde att det skulle... Det där såg jag som någon sorts drömjobb eftersom jag trodde att jag kunde stora delar av det. Och jag tänkte att det här blir en walk in the park. Nej, det tror jag absolut inte. Men det blev en ganska tuff period på många sätt. Jag var specialist kan man säga. Men jag hade kanske inte riktigt förstått kraften med grupperna. Och när jag nu stod vid sidan om gänget. Nu var jag inte en del av gänget. Nu var jag... chefledare. Och vi hade en ganska tuff period där under den resan. Det hade vi. Och du tar över ett ganska ungt. Den här generationen av framgångsrika manliga kanotister. Ni hade pensionerat er. Tjejerna var mer medaljhopp. Ja, precis. Vi hade ju ett jättestarkt damlag som hade... många medaljer i bagaget och bra rutin. Vi hade ett väldigt ungt herrgäng som skulle växa in i rollen och bli konkurrenskraftiga. Och jag skulle egentligen fokusera på att hjälpa killarna att ta det här sista steget eller de sista stegen. Sen blev det då väldigt mycket fokus ändå på damerna. För det var väldigt mycket infekterat kring deras relationer. Och det var rätt mycket konflikter som det skrevs om i media. Och jag fick lägga rätt mycket fokus på det. Mer än vad jag hade tänkt mig och vad jag hade hoppats på. Det tog ganska mycket energi också. Och
Din uppgift blir här att välja ut en K2. Du får välja vilka två som ska sätta sig. Ja. I den här. För man skickar bara en sån till OS. Ja, man skickar en. Och vi hade många så att säga, möjliga kombinationer att välja på. Mm. Och Agneta Andersson och Susanne Gunnarsson hade ju inte högst upp på sin önskelista att paddla med varandra. De var inte riktigt kontenta med varandra. Men de var också beredda att prova. Och, vad var det du såg då hos dem? Under det här testloppet då, så jag fick en otroligt stark... Det är svårigheten är att bestämma sig. Det är också att vi har inga rekord, eller vi kan inte mäta prestationen utifrån att de kör på en viss tid. För ibland är det motvind, ibland är det vågor, ibland är det... Så att det blir en subjektiv bedömning som landade i mitt knä då, då. Men när jag såg det här loppet så såg jag... Jag både såg en otrolig potential. De körde inte perfekt just det loppet, men jag såg potentialen. Mm. Och jag kände en väldigt stark övertygelse i kroppen, min egen kropp, att det här är rätt. Huvudet sa att det är ett dumt beslut. Mm. Det här är inte bra. Men jag var så övertygad. Så någonting som jag förmodligen hade tvekat i kändes helt naturligt att säga det här är det som gäller. Mm. Och sen gick det ju då resultatmässigt fantastiskt bra. De vann ju OS-guld i Atlanta i det här. Och det var ju roligt naturligtvis att de lyckades så bra. Var det lättare att njuta av det guldet? Eller var det lättare att njuta av dina tidigare guldmedaljer? Liksom? Det är ditt fjärde OS, men nu som ledare. Ja, det är en bra fråga. Jag har inte reflekterat över. Nej, men... Jag minns det där loppet väldigt väl. Ja, men det var en väldigt förlösning där och då. Men det är annorlunda. Det är en annan upplevelse att genomföra det själv. Alltså, när jag tänker tillbaka på mina egna framgångar så minns jag kanske mer själva loppen. Och liksom den känslan är nog den som jag knyter an till mest. Hur det kändes. Mm. Sen att det resulterade i en medalj, det var bonus. Mm. Här fick jag en känsla vid sidan om som var mer nervositet, tror jag. Men, så egentligen så är det två känsloupplevelser som är lite skilda. Unga tjejer och killar idag då, som vill vinna ett OS-guld i kanot, i kajak. Mm. Mm. Vad krävs det? Vad ska de göra? Dina tre bästa råd? Tre bästa råd är att prova på lite olika idrotter. Se till, eller ha roligt under resans gång. Se till, vara nyfiken. Var nyfiken på, undersök vad andra gör. Det blir något fjärde råd här också. Men var också nyfiken på dig själv. Var nyfiken utåt, var nyfiken på dig själv. Vad som funkar för dig. Men för att bli bäst av 7 miljarder människor. Det krävs ju en ihärdighet, såklart. Ihärdighet. Men det måste vi ha. Så det måste finnas någon dröm där, tror jag, också om att lyckas. Jag tror att det är viktigt. Det finns, att det ska finnas en längtan. Men jag tror också att resan är så viktig. Mm. Det är det som är guldet. Det riktiga guldet, kanske. Ja, jag tror det. Jag tror att många tror att guldet är guldet. Men jag tror att det är egentligen resan som är mödan värd, som man säger. Och det är ens ungdom också. Den som man hela tiden vill bevara. Ja. Behålla. Ja. Det är den som är, det är den som försvinner längs vägen. Eller fulländas längs vägen. Nej, men jag tror ju generellt så är det så att alla som på något vis är dedikerade i någonting och hänger sig mycket. Mm. Det är klart att man utvecklar ju någon muskel som blir extra stark, men på bekostnad av någonting annat som får en svaghet eller vad vi ska, eller en bristande kompetens. Men Så vad är idealt? Svårt att säga. Men det kanske också är livets resa att fylla på de här områdena som du har, som du kanske behöver fylla med någonting längre fram. Du blir ensidig. Mm. Och kanske lite enkelspårig också till viss del om du gör en fullhjärtad satsning på saker. Mm. Men det krävs ju också en hängivenhet. Det gör det. Och efter knappt 4 år då som förbundskapten så blir du utsedd till årets idrottsledare. Ja. Men ändå kommer tomheten, ändå kommer tröttnaden. Ja,
det gjorde det på det sättet att jag... Damerna vann OS-guld. Det bästa, finaste, vackraste man kan vinna, som många drömmer om. Jag tyckte att just resan var tuff dit. Den kostade ganska mycket och jag funderade mycket efteråt på också vad det värt det, va? Både för mig och för dem runt omkring oss. Och där också, i samband med det dök också nyfikenheten upp kring det här med ledarskap och vad det är som faktiskt gör att både prestationen i sig blir bra men också att resan blir bra. Och då ringer du upp en chef på Astra. Ja, jag tänkte att jag behöver nog få en annan bild av verkligheten också. Lite lyckopiller från Astra. Ja, kanske det. Nej, men jag tänkte att ja, men Astra är ett stort bolag och de är framgångsrika och har en bra personalpolitik och så vidare. Så då ringde jag upp och pratade med han som var personaldirektör där. Sa att jag heter det och det. Har du tid att träffa mig? Och det hade han. Och så ringde han upp mig några veckor efter och sa att ja, men jag har ett jobb som jag tror ska passa dig. Och på den vägen var det. Och då fick du jobba med deras fritid, deras rekreation, fysiska... Ja, det var ju då, vi hade ju 6000 medarbetare då i Södertälje på Astra och de var ju, fanns ju mycket aktiviteter både under arbetstid som var lite fritidsinriktade och friskvård, fritid. Där fick jag vara med och jobba och massa anläggningar hade vi också. Det här finns ju inte kvar idag. Och vara med och utveckla det där och få lite större inblick i näringslivet också. Om du skulle ringa till den 18-åriga Kalle, ja, och ge honom råd om livet som du vet om nu men som du inte visste då, vad skulle du säga då? I grund och botten tror jag det handlar väldigt mycket om att lyssna på sig själv. Att få den här kontakten, vad är viktigt för mig? Att bli medveten om vad är viktigt och vad är roligt? Mm. Och våga lita på det. Vad är viktigt på riktigt? Viktigt på riktigt, ja. Och du kände att det var kanske inte en stationen där på Astra utan du klev vidare in i konsultbranschen. Ja, jag hade sen fick jag möjligheten att jobba just mer med ledarskap då inom konsultbranschen. Så jag var med när vi startade upp en konsultbyrå jag var där 3-4 år och trivdes riktigt bra och fick liksom lära mig lite mer tips om vad som finns inom den verktygslådan och så vidare och fick se hur andra jobbade och växa in i det där. Och därefter har jag kört egen verksamhet inom ledar och ledarskap, utveckling. Så. Och vad är det du gör med människor då? Du jobbar mycket med Sandvik, du jobbar mycket med skolor, rektorer. Få dem att kicka och få dem att klicka och fungera. Ja, alltså dels handlar det om att hjälpa dem att nå sina medarbetare med att skapa motivation. Alltså att hitta den här inre motivationen. Man brukar säga lite grann att man går från du måste. Ungefär den här serien här med du har ju hela helgen på dig liksom att jobba. Den här gamla reklamfilmen till att jag vill själv, jag brinner själv, jag längtar själv att göra de här sakerna. Och då handlar det också mycket om att som chef och ledare, vem är jag? Vad står jag för? Vad är viktigt för mig? Och vilka beteenden är det jag visar? Och vad tror jag på? Kommer inifrån mig det här jag försöker förmedla? Eller någonting som jag tror? Eller någon har sagt till mig att du borde göra så här? Det märks om människor är styrda inifrån. Eller om de på något vis försöker spela någonting som de inte riktigt har klivit in i till fullo. Och sen handlar det väldigt mycket också om vart är vi på väg? Kan vi prata om vad är riktningen så att vi någorlunda går åt samma håll, att det inte är för spritt och att det finns någon ambition åt det här hållet och att vi människor också ser och förstår vad det vi strävar efter, vad vi längtar efter. För det är också väldigt mycket energi. Innan använde du kroppen och din personligt anpassade paddel. Vad har du för verktyg idag? Kroppen är viktig även idag. Även om jag inte har någon paddel så... dels är det att... kroppen fungerar på det viset att jag...
känner in rätt mycket vad som pågår. Jag jobbar ganska mycket så att jag försöker känna in vad som händer. Mm. På gott och ont. Ibland är det jobbigt, men ibland är det extremt bra också. Men jag tror också att vi människor behöver... kroppen vet så mycket. Mm. Och har vi en bra kontakt med kroppen, och inte bara med knoppen som de flesta av oss har, så sitter den på mycket kunskap om vad vi egentligen styrs utav och mår bra utav. Så det är någonting som jag också är nyfiken på framöver. Jag skulle vilja utveckla den delen och bli än bättre på det. Har du någon målsättning för framtiden idag då? Alltså, om du har målsättning? Inte på det viset att jag har satt upp extremt konkreta mål, det här. Men jag känner mig mer som att jag är nyfiken på en rad saker. Mm. Så att jag livet tror att... är spännande. Livet är spännande, absolut. Mm. Jag såg någon bild på för flera år sedan. Nu ska vi se om jag kommer ihåg vad... det tappar jag namnet på honom, vad han heter. Men det är en... Jag får klippa det där, tror jag. Ja, jag tappar det nu. Jag har en bild i alla fall av en känd psykolog där, som sitter i en stol som gammal men vis på något sätt. Det är... Men nyfiken. Mm. Gammal och nyfiken. Det... Nyfikenhet, är det receptet liksom att hålla sig vital både som människa och som ledare? Kanske? Jag tror det. Jag tror att nyfikenhet är otroligt viktigt. Alltså, både på sig själv och på andra. Mm. Men också någon sorts ödmjukhet också i det hela. Och glädje såklart är viktigt. Att... Mm. Men behöver vi lära svenskarna mer ödmjukhet? För att om vi jämför med amerikanskt ledarskap och sådär, så är vi väl ödmjuka så det räcker, eller? Ja, det är vi nog på ett sätt. Nej, men jag tror att vi behöver hitta den här glöden. Mm. Vad är det som verkligen får mig att längta? Att hitta det man är ämnad att göra. Ja. Hur gör man det då? Dels är det ju, och det är det här jag tror att det handlar inte bara om att fundera fram det. Det handlar också om att lyssna på sig själv på olika nivåer, att märka när känner jag mig glad. Mm. Vad är det för miljöer? Vad är det för personer? Vad är det för sammanhang? Vad är det för händelser? Mm. Där jag faktiskt känner mig glad och energifull och så vidare. Och det kanske inte är det som jag tror. Jag kanske vill att det ska vara ett visst sammanhang när jag möter andra som jobbar med någonting. Chefen eller någonting. Men det är faktiskt när jag möter barnen som allting är. Det är kanske där jag ska leva och verka med. Mm. Och inte vara så... Att vara öppen för det. Mm. Om jag säger motivation till dig, Kalle. Ja. Vad tänker du på vad då? Vad tänker du då? Ja, jag hade faktiskt en genomgång om motivation. Vilken tur för dig. En forskare som pratade om motivation. Han delade in det i fyra delar. Mm. Han pratade om yttre motivation. Det här vill säga att någon ger dig en morot eller en bull eller en sedelbunt, va? Och åt andra hållet så finns det inre motivationen, min inre glöd, min inre glädje, min inre längtan. Mm. Alltså de ytterligheterna. Men sen finns det då någonting som heter, jag vet inte om jag ska gå in på det, men jag gör det i alla fall då. Det finns ju någonting som heter introjicerad motivation. Mm. Och det är ju den motivationen som jag kan drivas utav, som jag tror att andra förväntar sig att jag ska genomföra. Det vill säga, om någon blir glad, om mina föräldrar eller min chef blir glad när jag gör på ett visst sätt, då fortsätter jag på det, även om jag kanske inte själv tycker att det är så bra. Men i och med att du blir glad eller de blir glad, så fortsätter jag. Och så efter ett tag så kanske jag tror att det är så här jag funkar. Och sen finns det då integrerad motivation, som är lite mera min motivation. Men det är att alla de här måste-grejerna, ja, jag måste ju diska och tvätta allt det här som jag gör, det, men det kanske inte är det absolut roligaste jag vet. Mm. Men den här inre motivationen i alla fall. Det är längtan, tror jag. Längtan handlar om. Längtan. Om jag säger lycka. Ja. Vad är det som skänker dig det i livet? Vad är lycka för dig? Det är samspel med andra. Det kan vara den här lilla, korta blicken. Det kan vara leende, det kan vara när det flyter. Mm. Flow och lycka tycker jag ligger nära. Mm.
Vänskap. Vänskap är viktigt. Broderskap. Ja. Vad är det för dig? Du har levt ett liv inom idrotten. Många träningsläger. Vad är vänskap? Vad är det? Vad är... Nej, men jag tycker... kärnpunkten där? Ja, men det är någon sorts tillit. Mm. Lita på varandra och finnas där i stort och smått. Mm. Det är det som är viktigt. Det är någon sorts kärlek också i någonstans. Att jag vet att... Vad är kärleken för? Kärlek är att vi accepterar varandra och att vi någonstans... Ja, att vi ser varandra och accepterar varandra. Och att vi ser att vi också tillhör någonting. Det är inte bara jag, utan vi hör ihop på något sätt också. Mm. Alltså, vi påverkar varandra. Mm. Det är viktigt. Alltså, om jag tror att du gillar mig på något sätt, så kommer vårt möte bli mycket bättre. Mm. Då kommer jag någonstans också gilla dig. Mm. Och då är då det händer saker. När vi någonstans vågar, ja, vågar tycka om varandra. Vågar gilla varandra. Och det handlar ju om kärlek på något sätt. Då. Två jag som blir ett vi. Ja, det blir i alla fall mer. Mm. När det ökar. Än att vi bara sitter som två stycken. Mm. Det kan vara intressant. Men ska vi liksom nå de här höjden och växa. Men då bygger vi på varandra. Då bygger vi vidare på resonemang eller känslor eller vad det är för någonting, insikter. Det blir större. Mm. Tack för att jag har fått växa här med dig. Tack idag. Själv. Tack All själv. Lycka till idag i framtiden. Tack snälla. Tack.